Hej! Hej! Välkommen! Tack! Vem har vi framför oss? Henrik Lundholm. I'm really close tonight, and I feel like I'm moving inside her, lying in the dark, and I think that I'm beginning to know her. Let it go. I'll be there when you call, and whenever I fall at your feet, do you let your tears rain down on me? Whenever I touch your slow turning pain, the finger of blame has turned up on itself, and I'm more than willing to offer myself. Do you want my presence or need my help? Who knows where that might lead? And I fall at your feet. Det är då snabbt och det får ett ja! Nej, men lägg av! Det stod jag på det där. Det stod jag! 10 poäng! Ja, tack! Grejen är så här, du är hopplös på performer, du tittar på gitarrhalsen hela tiden. Det spelar ingen roll. Det spelar ingen roll i ditt fall, för du sjunger så grymt. Tack. Jävla bra! Sen, du ser bra ut, du har en skön personlighet, lugn och bra. Och sen dessutom en ton som är fantastisk. En modern poptenor. Rakt av, 100%. Riktigt bra.